Då ska jag berätta lite då om mitt liv. Oh, spännande. Ja, jag tänkte att vi börjar i mina tonår innan jag hamnade i rullstol. Jag och Josefin, vi blev tillsammans när jag var 18 år gammal. Jag och Josefin, vi hade en otroligt fin relation på alla sätt och vis. Vi var helt otroligt lyckliga, båda två. Det kändes direkt som att det är tjejen i mitt liv. Så kändes det. Den här dagen, så jag minns inte riktigt vad klockan var, men det var mot kvällen i alla fall. Och ja, det var precis som vanligt. Vi låg och myste och pratade med varandra och pustades och kramades. Och så plötsligt så sa hon bara så här, men vänta lite. Vad då vänta? Så svarade hon inte mer. Jag vaknade egentligen bara av skrik mitt i natten och kastade mig upp. Och där är, ja, pågår den här återlivningsprocessen med allt vad det innebär. Ambulansen tog med henne in till lasarettet, men de stressade inte in till lasarettet för att det var kört från början där med henne. Ja, det var ju förkrossande. Det var ju det värsta man kunde tänka sig. Men de förklarade det som plötslig spädbarnsdöd. Om ni vet, små bebisar som kan födas och vara helt fullt friska, men hjärtat bara slutar slå. Och det kan hända även för vuxna. Ja, det var som att dra ner en rullgardin. Från att vara världens lyckligaste till att tappa i princip livslusten helt och hållet. Hon dog ju i hans armar. Och på toppen av deras förälskelse. Det var så mycket saker som var... som blev så otroligt, otroligt traumatiserande. Jag mådde ju skit. Sov extremt dåligt, åt dåligt och mådde allmänt dåligt. Och mitten på juli, 15 juli för att vara exakt, så satt jag med bilen. Knappt två månader efter Josefins död och körde till jobbet och kände att jag kände att jag var utmattad och yr och jag mådde inte bra. Och jag blinkade till vid ratten och kom av vägen och kör in i först i en telefonstolpe och in i ett träd. Jag tar ett tvärstopp och jag flyger ur bilen och någonstans på vägen så bryter jag ryggen. Så jag låg ju där. Man har 18 reben och jag bröt 9 reben. Så halva bröstkorgen gick sönder och ryggen gick av. Hade du säkerhetsbälte på dig? Nej, det hade jag inte. Men var du vid medvetande när du låg där? Till och från. Jag har svag i minnen från att jag försökte ta mig upp och jag fattade inte varför jag inte kan komma upp. Åh, gud. Och det tog tydligen 2 timmar innan någon hittade mig. Oj. Sen är det helt svart ända tills jag är på Karolinska i Stockholm. Men på sjukhusen när du börjar kvickna till då, vad var första känslorna och tankarna då? När läkaren kom in och sa så här, nu är det så här att du har brutit ryggen och kommer inte kunna gå för resten av ditt liv. Då, jag bröt inte upp. Jag var tom som jag säger, nej, okej. Okay. Det var ännu en grej som gick åt helvete i mitt liv. Det kunde inte bli så mycket värre. Nej, det kändes så. Det kändes som att det kan inte bli värre. Jag var på botten, verkligen. Men hur var det sen när du kom hem från sjukhuset igen efter de här 6 månaderna som du hade legat inne? Det var rätt jobbigt att åka hem till Gotland i rullstol. Vad fan ska det här bli? Det är inte jag. Jag är uppe och klänga i träd och spela hockey. Jag ska inte sitta fast i en rullstol och inte kunna göra någonting. Mm. Och då kändes det bara, shit. Det här är verkligheten för mig nu. Jag ställde mig själv ett ultimatum eller vad man ska säga. Att antingen ger jag upp det här, då lämnar jag in. Eller så kör jag på och blir helt oberoende så fort som möjligt. Mm.
Så jag satsade otroligt mycket på min rehabilitering och klara allting. Vad det innebär att sitta i rullstol. Det var rätt jobbigt första tiden där. Men jag började liksom att se ljuset i tunneln lite så här att livet kanske inte är så dåligt i rullstol som jag först kanske trodde. När du börjar upptäcka att du kan göra det, du kan göra det, du kan göra det. Jag fick min första bil ett år efter min skada och körde den med handreglage. Det var en stor grej. Bara såna, varje sån här grej. Jag kom flytt hemifrån och bo själv. Jag klarade mig själv. Det gjorde ju att man började mer och mer hitta tacksamhet. Liksom. Men hur kom du in på idrotten sen då? Eftersom jag började spela hockey och fotboll när jag var 6 år gammal. Så jag testade i princip allting. Ska jag vara ärlig, tyckte allting var skittråkigt. Jag köpte en friidrottsstol, låg där på gotländska vägarna och tänkte så här, vad fan håller jag på med? Det är lite annan grej än hockey. Det är det tråkigaste jag varit med om. Ja, det var lite kontrast i hockeyn, kan jag säga. Men så fick jag pröva rullstolstennis. Det var helt nytt i Sverige då, 1989, ett år efter min skada. Det var skitsvårt, men jag kände på en gång att det här är min idrott. ...1990 var jag med bland de 4 bästa, vilket innebar landslaget då. Så jag fick ju dra på mig landslagskläder 1990. 21 år gammal, då var man ju så jävla nöjd så det fanns inte. Men det var snabbt efter din skada. Ja. Och jag höll mig bland de 4 bästa i 23 år. Det är väl kanske det som jag är stoltast över. Det är ju att jag har ett världsrekord i antal VM för sitt landslag. Med mäktigt. Med 22 stycken. ...2002 var väl höjdpunkten i min rullstolstenniskarriär. Jag gick upp till min högsta världsranking, 11 i singel och 11 i dubbel. Matchboll alltså. Oj, oj, oj. Det var det klart, ja. Mycket verkligen. Ja, roligt för Niklas. Ja, vilken uppvisning, vilken vinnare. Tennisen har betytt, om inte allt, så otroligt mycket. För mitt liv och mitt mående.